Hallå där, Sweet Trader tillbaka med en ny video. Och i den här videon ser ni då att jag har massa spelare här som jag har sålt. Och alla de spelarna har jag fått sålt genom en metod. Och den är väldigt lätt, så denna kommer jag lära ut er idag. Det är att det tar guld, sen tar det minimum price 150 och sen maxpris 150. Och sen går det upp ända till 650. För där har du de lägsta binnen, alltså på... Gold Rare, så då vill du bara bidda på de här spelarna som du tycker ser bra ut. Så titta här. Den här kan man sälja vidare för kanske 800, så då kan jag tjäna lite coins där. Den här, vilken liga? Super League? Nej, den skippar vi. Men metoden är bara att du ska gå igenom massa så här. Ja, du söker på det jag sökte och sen går du bara här och tittar efter spelare som du tror kommer kunna sälja och sen bara bidrar du på dem. Så se här om jag hittar några fler här som kan bidra på. Viteres ska vi bidra på. Nej, han hade bindat på 700. Om de har så ska ni inte bidra på dem. Vi ser här. Starke kan man sälja vidare. Vi hittar någon fler till här. En villa är bra. Så nu har vi då hittat rätt så många spelare här. Lyckades vi vinna alla de här tre. Men ser vi här Bocetti, söker vi snabbt här på tar ni väck detta Bocetti Bina. För det var som byggde 700 och tar 900. Okej, han kan vi bygga upp mer än så. Se här, vi kan ju få det snabbt. Kom igen. Nej men, åh, vad händer? Skojar du, fett jobbigt. Ja, vi går in på han här då. Men han kunde ju lätt vunnit, vad är det? Kommer göra till compare price. Ja, vi har ju de här så länge. Men ser vi här att vi köpte Rolecki eller vad han heter. Går vi hit. Söker han. Rolecki. Ser vi här att vi har han. Och så köpte vi han för 700. Så om vi hittar han. Nej, han finns inte för 1000 då. Okej. 1200 fanns den förra. Finns ingen för 1200 är den billigaste. Och här har de. Okej. Okay. Så alla de hade rätt så bra. Så om vi säljer vidare han här då för kanske 1000. Tjänar vi 300 coins. Och vi får sålt han på sekunder. Så vi lägger upp han för 1000. Så tjänar vi 300 coins på en spelare. Och det tog ju kanske en 30 sekunder och sånt. Sen tar vi Subasic. Subasic. Där. Ta 1200. Han finns inte för det. 1400. Okej, hans billigaste är 1300. Och vi fick plocka upp han för 700. Så han ser det vidare för kanske 1200. Och så tjänar vi 500 coins på en spelare, vilket var väldigt lätt. Jag tror faktiskt att vi fick sålt Rolecki precis. Med 1200 som vi bidrar för. En villa, vi får söka en snabbt. Så vi kan se MVV villa. Ja men skojar du? Hur ska man göra detta då? What? Hur ska man söka upp han här om man har sån konstig sak? Vad jobbigt. Annars skulle vi nog... Tänk om han här gick för kanske 2k och så skulle det vara fett jobbigt eftersom vi inte kunde bygga på honom. Men vi vann de här två så man vinner rätt så många utav spelarna. Då tar vi Erik Boat, eller vad han hette. Så vi har... Oj, nu känns det lite full. Nej. Jag vill... Ja, jag får ta väck dem här då.
pengar då. Här. Ja, jag får ta väck dem som vi har fått sålt. Vi ska se om vi har fått sålt den där. Jo, vi har fått sålt den där rulletter som vi köpte för 700 sen. Då har vi redan köpt lite coins där. Men så det är bara att fortsätta göra så här. Som ni ser här i den här videon har jag redan tjänat kanske 2k och det har gått på mindre än 5 minuter. Och just det, han kom till klubben. Jag ska gå in my players sök. Var han? Där var han. Jag köpte han för 700, så jag på compare price 950. Okej, så den billigaste var 950. Om vi lägger upp han här för 850 så tjänar vi 200 coins och får sålt han rätt så fort. Så där har vi tjänat 200 coins också. Så det är bara att fortsätta bidra på massa spelare som ni tror kan ge er profit. Och sen så kommer ni tjäna rätt så mycket coins, för nästan inga spelare säljs för 700 på buy now. Så se här, 650. Han bidrar vi på. Nej, inte han. Vilken liga är det? Fyrkantaren och se om vi kan hitta hans pris. 2000. Billigast verkar vara 1700. Jag bläddrar igenom här. Okej. 1700 är billigaste. Så på den här, om vi lyckas få han för kanske 1000, så har vi tjänat typ 700 coins. Bidra på han här också. Nej. Vadå bulus? Bidrar vi? Nej. 1000 coins här, han behöver inte köpa då. Okej, jag hittar någon till som kan vara bra. Han är Roberto kanske. Jo, men nu har vi hittat sådana här spelare igen. Och ser vi här att jag har vunnit han. Här. Jag bidrar faktiskt på han igen utan att veta vad han går för. Uche, han gick för 1700 som vi bidrar. Så kanske vi får han. Så ser han här, Treaure. Vad han hette. Oj, men åh. Tänkte compare price, men 850 då. Compare hans pris så länge. Kostar 1100. 800. Den gjorde jag nog lite misstag på eftersom han tydligt går. Nej, åh, jag glömde på han. Åh, nej. Förlorade typ 1k på han. Ja, men vi fick Brown och någon till så pengar igen. Brown köpte vi 650, ser jag här. 950. 750. Okej, vi kan sälja för 700. Han kommer ju sälja för buy now, så det är lugnt. Sen Guiteres. Ser vi här vad han går för. Köpte han för 650, 1200, 1100, 1950. Okej, den vill jag alltså ha 950, så om vi säljer vidare han här för kanske 900, så borde vi få sålt han och tjäna 250 coins profit, vilket var väldigt lätt. Så som ni ser här så är denna metoden hur enkel som helst, och jag har tjänat hur mycket coins som helst på denna metoden. Så här, 1100, 1000. Så är vi här och vi hittar. Okej, han ligger för 1000, vi lägger upp han här för 900, så tjänar vi 250 coins på han också. Så vi bara se här om vi kan titta på alla spelarna vi har fått sålt nu. Så här ser ni då att jag säljer rätt så många av de här spelarna. De brukar få sålt på kanske 10 minuter. Och om ni har kanske 10k så fungerar den här hur bra som helst. För du kan bidda på kanske 20 spelare och sälja alla samtidigt. Och på 20 spelare och du får kanske 200 coins i snitt på varje spelare i profit.
så är det uppemot 20k i kanske på 10 minuter. Så den metoden är hur lätt som helst, och ja, om ni vill se fler trading videos likt den här så skulle jag uppskatta om ni lämnar en like där nere i beskrivningen, eller oj, om ni kommenterar där nere i beskrivningen och likar om ni gillar videon. Och om du är ny till kanalen så skulle jag uppskatta om du är subscribare, för då så får du se mer av våra videos och ja, det blir roligare för allihopa. Ja, men tack för att ni tittar på den här videon och